Ja, kära vänner, så är det dags igen. Så är det dags igen. Vi börjar med gamla boken. Eller en gammal bok till då. Sillen magrar och vattnet tryter. Det här är från Stockholms-tidningen den 9/11/1939. Det är lite av dåtidens satir. Sillen magrar och vattnet tryter. Det konstigaste med kristider är att det plötsligt blir brist på saker och ting som inte har det ringaste med krisen att göra. Man minns ju från förra kriget hur sillen med en gång blev alldeles mager. Hur den väl inte hade någon direkt anledning till det. Och nu har det plötsligt blivit vattenbrist i hela landet. Elverket får punga ut med 12 000 kronor mer om dagen för att det är så lågt vattenstånd. Och det sägs att landets kraftverk sparar 500 000 för varje millimeter regn som faller. Det är ju fullkomligt obegripligt. Vattnet har ju ännu inte blivit föremål för någon utredning från statens sida. Ja, det går igen. Det går igen. Den svenska befolkningen har stått och trampat och snurrat runt sin egen axel under rätt lång tid. Det är uppenbart. Och vad som är ännu mer uppenbart än en sån här dag och så dunsen, det är att det är fredag. Och på fredagar, då är det dags. Som vanligt. Då är det dags för ett fredagsmys. Ja, det är ju fantastiskt det här tycker jag. Och det händer ju rätt mycket saker. Och först som sist så ska vi väl tacka för allt ni gör. Det är fantastiskt. Det är fantastiskt, verkligen. Det här går som ni själva märker långt mer bättre än vad man kunde egentligen förvänta sig. Det är fantastiskt att se det här. Nu går det fort. Och det blir en otroligt vass spets på det här. Ni ska ha det största av tack för allt ni gör och ert engagemang i det här. Det betyder allt för framtiden. Och ni ska ha det största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Det är en förutsättning för den här verksamheten. Och ni ska ha ett stort tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Det börjar bli en rejäl skock med människor som gör det varje dag. En riktigt rejäl skock helt enkelt. Ja, det är ett gäng tusen liksom. Ja, eller några tusen. Alltså, så här. Alltså, det är inte så jättedåligt. Så där. Det går bara på hela dygnet. Så där. Och ni ska som vanligt ha ett tack för att ni hänger på Telegramtjänsten. Och sen det här med Free People's Movement, så slår vi ett slag för det på en gång. Det här med söndagen så kommer det en till sån podd där. Och den handlar om Tolkien, det handlar om Sagan om ringen, det handlar om metaforer, det handlar om övervakning. Det handlar om Saurons öga i det här. Det är bra grejer att komma ihåg nu alltså. Mm. Tolkien skrev ju en vers där i Candor Magazine en gång i tiden. Mm. Mm. Det där är speciellt alltså. Ja, och telegraftornet där alltså. Mm. Och vid den tiden hade vi alltså över 1000 avlyssningsstationer i det här landet. Det ska man tänka på alltså. Mm. Det är vad det är, det här. One ring of banks to rule them all. One ring of banks to bind them. One... Nej, det är det. Jo, det är så. One ring of banks to rule them all. One ring of banks to find them. One ring of banks to bring them all and in the darkness bind them. Så är det, ja. Mm. Det är liksom lite centralbank. Till och med lite BIS kanske. Regleringsbank. Mm. Kanske lite centralbanker sen då. Och så lite regionala eller lokala banker på slutet. Kan det vara så? Kan han ha någon skuld? Skulden löper.
över tid. Tid mäts med en klocka. Som sagt, på söndag, då är det premiär på den. Missa inte. Det är väl värda minuter, kan man säga. Ja, och väl värda minuter, det är ju någonting i tid i alla fall, för tid är ju pengar. Och pengar är sånt som man handlar med på börser till exempel. Och en som håller på mycket med sånt är Elon Musk. Och Elon Musk, han tycker att slutligen så får vi användning av namnet Elongate som namn på en skandal. Och det är liksom lite perfekt det där. Och varför säger han så där för egentligen? Det är lite märkligt. Ja. Om det är någonsin en skandal om mig, kallar det för Elongate, säger han vänligen alltså. Ja, man kommer ju osökt att tänka på begreppet elongation, alltså elongera. Elongate alltså. Det kan man väl säga, man. Det är ju lite sån här elongation, ja. Hållfasthetslära. Ett enhetslöst geometriskt beroende mått på deformationsgraden. Är det så att det är något fuffens med det här systemet, tror jag? Är det det han är ute efter? Det här är inte någon beskrivning av verkligheten. Det här är en lögn, helt enkelt. Kan det vara så han tänker? Jag är inte säker. Nej. Ja, ja, det kan vara bra att tänka på kanske. Sådär, lite lättstartat sådär, lite små skoj. Den tidigare föga kända tjänstemannen Ryu Yong Chol har hamnat i allmänhetens blickfång i och med coronautbrottet i Nordkorea. Varje morgon klockan 9.30 dyker han upp i statlig tv. Med mjuk stämma ger han uppdateringar om många invånare som har feber. Och anger siffror över hur många som har dött och presenterar åtgärder mot smittan. Det rapporterar Reuters. Och vad håller de på med där egentligen? De spelar ju klart västlängst spel alltså. Det är lite som Kina nästan, va? Är det inte så? Ja, vad ska de säga? Kan djupa staten ställa sig? Det är bara en bluff, skrika då liksom. Men hela coronaskiten är en stor bluff. Kan de skrika det? Jag är inte säker faktiskt. Det skulle kanske se lite tokigt ut. Ja, jag vet inte. Vet fan. Det är lite bra det där, och då blir det ju definitivt mycket svårare att hålla på med olika destabiliseringsinsatser. Så kan de hålla på med sina krokodiltålar bäst de vill i Hongkong och Shanghai och sådär. Det hjälper inte riktigt. Och det kan må ju gå dåligt för Hongkong Shanghai Banking Corporation då, som vi alla känner till är den största narkotikabanken i planetens historia alltså. Eller under planetens historia. Ja, det är konstigt det här alltså. Ja, och den där regionen är ju mycket speciell alltså. Och det här går ju inte sådär våldsamt bra för den djupa staten, det kan man ju inte påstå. Och det är klart att man måste ju ändå upprätthålla den här kulissen nu. Det här är ju, som vi alla vet som vistas på den här kanalen då. Och ja, det handlar ju om då världens största stingoperationsbaserade folkbildningsprojekt genom människans historia alltså. Sånt här hade aldrig gått att göra för 50 år sedan. Nej, det fanns inga sådana kommunikationskanaler för masskommunikation. Nej, det gjorde inte det. Eller rättare sagt, det fanns inga sådana kommunikationskanaler etablerade i vart fall. Kanske bäst att tillägga i det här. Ja, det där är lite udda. Ja, så underlivsporslinet, han dräller iväg till Sydkorea och Japan. Och det är ju någonstans, ja, Sydkorea är ju en del av upptakten på det kalla kriget. Det här konflikten på koreanska halvön. Det där var speciellt alltså, Ryssland och Rysslands roll och Kinas roll och så vidare i det här. Japans roll, koreanska halvön var japansk innan.
Japans roll för kalla krigets uppkomst, atombomben Hirohito, fördröjningen av avslutningen där alltså. Det där var speciellt. Och det här med teknologiöverföringen var också speciellt. Det var det verkligen. Kan man tänka på lite här nu faktiskt. Ja, och målet med hans senaste besök det uppges då var att få till ett nytt handelsavtal på plats då. Och det rapporterar Al Jazeera då, men det kan man ju ta för vad det är. Ja, detaljerna i avtalet är ännu inte klara, men Biden-administrationen har tidigare gjort klart att man inte kommer att sänka tullavgifter eller på annat sätt öppna tillgången till amerikanska marknaden. Samtidigt har USA ett stort intresse av att knyta handelsrelationer med länder i Kinas närhet för att återställa ett amerikanskt ledarskap i regionen, skriver nyhetsbyrån. Ja, Korea Herald. Och det här är ju någonstans hela tiden, vad ska man säga, att hålla liv i den här kulissen. Och det måste göras för att den här saneringen av det västerländska, eller ska vi säga då, det djupa statenvärlden helt enkelt då, ska kunna äga rum. Man måste göra på det här viset. Man måste låta det spelas ut så här. Det går ingen chans att komma ner på djupet annars. Det är helt omöjligt. Helt jävla omöjligt. Det kan bara ske på det sättet. Ja, och så är det med den saken. Jaha, och den andra sidan då i de här sammanhangen då, nu är Sergej Shoigu till exempel, han säger så här då igår då, jag glömde att säga det, att det var datum idag också, det är den 20 i 5 2022, och då är det dags för fredagsmyssan, så har jag sagt det också. Ja, han säger så här att den här militära hoten växer nära ryska gränser i västerländsk strategisk riktning. De närmsta grannländerna Finland och Sverige har ansökt om NATO-medlemskap och vi vidtar adekvata motåtgärder, säger man då. Och vi har ju pratat några gånger, eller rätt många gånger nu, om det här med vad egentligen var, hur såg verkligheten ut egentligen i det här och hur kom det så att fanns det en massa bakom ryggen avtal och sådana här grejer hela tiden. Var kanske Hitler inte den storförste i makt som han lanserade som riktigt? Hade han finansiering bakom? Hade han den riktiga makten? Alltså hade han den ekonomiska makten där? Eller hade då centralbanksmaffian då, eller vad vi ska kalla dem för då, ja, eller djupa staten då. Hade de kunnat snöpa honom på nolltid? Ja, det hade de kunnat göra. Det hade inte kommit en millimeter någonstans. Det hade inte fungerat helt enkelt. Nej, det var konstigt det där. Mycket märkligt. Ja, och ja, den pågående organisatoriska åtgärderna är synkroniserade med leveranser av moderna vapen och militär utrustning till trupperna då. Man tänker ju alltså förbättra situationen runt de här länderna som har sökt för sitt eget vidkommande, alltså förbättra den militära situationen, och det är ju trevligt att det börjar bullra. Vi kommer tillbaka till det där alldeles snart, så det, jaha, och många tycker ju att det här är, oj vad det låter och det är hemskt och så vidare. Och så är det en massa övningar nu också. Det är till och med sådana här insatsfartyg för marinkåren här nu. Dåliga grejer alltså. Ja, riktigt mycket vapensystem fick de med sig. Ja, vad kan det bli av det här tro? Jag vet inte. Kanske blir något trevligt. Ja. Det är som det är helt enkelt. Och ja, ryska McDonald's under det nya varumärket kommer sannolikt behålla samma recept, sa biträdande minister för industri och handel. Och Medvedev sa att sanktioner mot Ryssland kommer att gälla i årtionden. Detta är inte kopplat till en speciell operation. Och du behöver bara lita på din egen styrka. Sådär. Och Polens premiärminister, genom att hjälpa Ukraina kommer vi att förverkliga vår gemensamma dröm om Europa från Lissabon till Kiev. Ja. Tidigare har europeiska politiker sedan president de Gaulle talat om drömmen om ett Europa från Lissabon till Vladivostok. 2019 talade Macron om det här, och jag tror djupt på ett Europa som sträcker sig från Lissabon till Vladivostok. Ja, vet inte jag. Och
Ukrainska Naftogaz sa att de ännu inte har fått pengar från Gazprom för transiteringen till Europa för nästa månad. Nej, just det. Det var ju konstigt. Det är ungefär som det där med kriget. Alltså. Säger att nej, vi beordrar dem att ge upp här nu och så vidare. Mm. Ja, en serie övningar, Defender of Europe, alltså, genomförs för närvarande med deltagarna upp till 40 000 militär från 30 NATO-länder, sa Shoigu. Enligt honom är huvuddraget att i dessa manövrar överföringen av en fullfjädrad division från USA till Europa och utplaceringen av en armégrupp, trupper då, i tre strategiska riktningar, arktisk, västra och sydvästra alltså. Mm. Tänk vad det börjar bullra. Ja, vad ska det här bli? Vad ska det bli av allt det här? Ja, det är ju väldigt svårt att veta det faktiskt. Mm. Kan man ju kanske säga. Sådär. Och det har ju lite att göra med pengar också naturligtvis. Det har att göra med det valutafinansiella systemet. Det har att göra med skuldmättnaden som bygger på, eller kommer sig av, att det allmänna betalningsmedlet består av enskilt kontrollerad räntebelastad skuld som principvärde i det här. Och det, som sagt, det är mycket som kommer tillbaka dit. Och mycket av de här pengarna som cirkulerar på jorden i till exempel när Hongkong, Shanghai Banking Corporation, det är ju alltså svarta pengar. Mm. Det dyker upp lite överallt. Hästhandlare Wallenberg sa man ju en gång i tiden, och det här är ju lite speciellt då, för nu står det så här i tidningen Ridsport. Pengarna är det viktiga inom ridsporten, men ridsportskrönikör Anneli Frank trycker på att uppfödarna och hästutbildarna måste prata mer om var pengarna kommer. Var kommer de här ifrån alltså? Vill vi det egentligen, att pengarna ska ha sitt ursprung i vapenindustrin? Jaha, skattefiffel och förskingring av ett lands tillgångar, frågar sig Anneli. Ja, vi frågar oss också det. Vill vi det? Ja, det är fantastiskt, det är fantastiskt. Ja. Herr Wallenberg blev ju ordförande för Svenskt Näringsliv nu. Det var ju trevligt. Han blev säkert glad åt den uppgiften. Hålla på med den typ. Planetens ultraglobalist liksom. Ja. Pelles korvkiosk i Åmål liksom, medlem. Ja. Mm. Myanmars hamnar är nyckel för kinesisk strategisk kontroll då över naturresursflöden, och det kan man ju säga. Och militärjuntan i Myanmar, den kanske är kompisar med Kina där. Mm. Hon Nobelpristagerskan, det går inte sådär för henne va? Gör inte det? Går lite smått helt enkelt. Ja. De här strejkande offentliganställda i Myanmar, de får inga pass. Nej. Undrar den djupa staten finns etablerad i Myanmar. Burma. Ja. Jag vet inte hur det kan vara faktiskt. Men det skulle kunna vara så. Det skulle kunna vara så faktiskt. Det får man nog säga. Jaha, det här med självbilden hos filosofiska materialister, det är ju vad det är. Och nu kommer det här bli jättemycket tydligare eller mer tydligt då. Och det eller accentueras då när partikulisserna krackelerar, och det gör dem ordentligt alltså. I början av 2019 släppte Vänsterpartiet fram Stefan Löfven som statsminister trots förnedringsklausulerna i januariöverenskommelsen. Det fick tidningen Fokus politiska chefredaktör Johan Akelius att likna partiet vid en pruttkudde. Något sofistikerat uttryck alltså. Något som ger ifrån sig ett generande ljud när någon sätter sig på det, men som där direkt efter då ligger slak och tom under rumpan. Ja, det vet jag inte. Det har lät för lite HBQ-tur där, eller HBQT kanske heter. Ja, i själva verket föga förvånande då, så var det Centerpartiet som lade sig plattast under Socialdemokraternas erkänt breda betonghäckar då.
vänstern då verkställde sitt hot och fälla Stefan Löfven om han genomförde borgerlig politik, medan den tilltryckta centerpartisten entusiastiskt ställde upp som sittdyna ännu en gång. Och så här i bakvagnen på en mandatperioden så kan vi konstatera att det blev ingenting av allt väsen Annie Lööf åstadkommit kring januariavtalet. Den fria hyressättningen i nyproduktionen blev vräkt från regeringens agenda. Den revolutionerande strandskyddsreformen gällde bara småvatten och den moderna modesta moderniseringen av arbetsrätten blev utskåpad av företagen. De tilltryckta centerpartisterna ställde entusiastiskt upp som sittdyna ännu en gång. Alltså. Ingen av CS partiledning, ingen utom CS partiledning är förvånad. Den breda mittens häpnad gäller nu senast att regeringen inte verkställt slutsatserna i den utredning om gårdsförsäljning av alkohol som S aldrig ville tillsätta och vars förslag, det där med tillsätta utredningen, alltså det gällde ju det där med vatten som vi läste från början där i den här lilla historiska ingressen alltså, och sillen hade blivit mager och de här grejerna och vattnet dyrare och sådana grejer. Ja, det är lite samma sak här, va? Och här, skulle tillsättas en utredning och ja, därför kunde inte vattnet bli dyrare, men här tycker man i alla fall att de skulle tillsätta en utredning här om en gårdsförsäljning, och det gjorde aldrig de nedriga socialdemokraterna då. Ja, och alla tycker det här partiet, eller tycker det här förslaget partiet tycker är dåliga alltså då. Och i en intervju den 17/1 i Svenska Dagbladet säger Annie Lööf ändå att hon förväntar sig att regeringen agerar och att det är ett krav från Centerpartiets sida att man genomför gårdsförsäljningen. Man vet ju inte liksom om man ska skratta eller gråta åt det här jävla spektaklet. Alltså det självförakt som en sån människa som Annie Lööf uppvisar, det är ju fan monumentalt alltså. Det är ju ett självhatande, ja jag vet inte, det är lite masochism alltså sådär, ja. Tycker jag, masochism kan jag rita om. Det är ju lite märkligt det där, alltså självplågar knarkande helt enkelt. Ja, ja. Men hur partiet ska sätta kraft bakom orden är mycket oklart. Möjligen av den enkla anledningen att förmågan inte finns. För så länge Centern då har isoleringen av andra partier som överideologi, så tenderar de sakpolitiska hoten att vara lika tomma som en sprucken ballong. Vi utgår ifrån att regeringen faktiskt lägger fram det här. Annars kommer vi att använda det här förslaget och lägga det skarpt i riksdagen, säger Annie Lööf i intervjun. Skarpt, min sann alltså. Det låter onekligen som det gnyende gnisslet när den sista luften lämnar den slaka pruttkudden. Och vi får väl ta SvD på orden då och säga att nu heter hon alltså inte Annie Lööf, nu heter hon pruttkudden helt enkelt då, va? Eller kanske hon är en hen. Vi kan ju aldrig vara säkra så. Det får vi inte vara. Vi får inte vara misogyna nämligen. Rysslands försvarsministerium däremot, de är inte så misogyna. De är som de är helt enkelt och håller på verkligheten. De har reviderat antalet ukrainska soldater som har givit upp från det belägrade Azovstalstålverket i Mariupol till mer än 1700 soldater som har lämnat anläggningen. En ny Reuters-rubrik har betonat att det pågår tystnad från Kiev, eftersom kapitulationen är i mycket större omfattning och skala än vad allmänheten har förväntat sig. De försöker hålla nere det här. Man vet inte riktigt hur det är tydligen. Moskva sa på torsdagen att 1730 ukrainska krigare hade kapitulerat i Mariupol under 3 dagar, inklusive 771 under de senaste 24 timmarna, och hävdade en kapitulation i en mycket större skala än vad Kiev har erkänt då. Och sedan de beordrar sin garnison då att avbryta striderna. Ryskfödda separatister som har kontroll över området, Denis Pushilin då, har nyligen sagt att många av Azovs högsta befälhavare fortfarande lever in i den enorma grottanläggningen under stålverket.
Reuters observerar att det slutliga resultatet av Europas blodigaste strid på decennier förblev offentligt olöst, alltså utan någon bekräftelse på ödet för de hundratals ukrainska trupper som har hållit ut i ett enormt stålverk i slutet av till slutet av nästan en 3 månader lång belägring alltså. Ukraina säger då att det här syftar ju till ett säkert fångbyte eller fångutbyte, och de har avböjt att säga hur många det var som var inne i fabriken eller att kommentera restens öde. Sedan de bekräftat att drygt 250 kapitulerat under de första timmarna efter att ha beordrat det här då, tillägger man i rapporten om Reuters. Det är konstigt, det verkar inte vara en siffra som stämmer någonstans av som Ukraina säger. Zelensky verkar vara riktigt speciell alltså. Han är börjat bli som gjorde för att vila i frid nästan. Sådär. Mm. Ja, det verkar vara. Och sen kommer ju en sån här amerikan in i bilden också. Jävlar i mig alltså. Var inte den over the top så säger jag alltså. Han drog till med en MMA-utmaning mot Kadir och sådär. Kan man säga lite barnsligt. Ja. Ja. På den tiden på David och Goliaths tid då. Han tog 2 krigare och skulle göra upp det där istället. Mm. Nu är det lite mer sofistikerat och det är, i den meningen att det är lite mer bakslukt helt enkelt. Mm. Det är så det är. Det handlar om opinionen där. Ja. Det är jättespeciellt nu. Det får man ju faktiskt säga. Och det har blivit lite konstigt det här med George Bush då. Dyker upp där. Och säger en massa felaktiga saker alltså. Mm, det var konstigt det där. Invasion så ja, konstigt va. Fick inte han någon lapp någon gång förresten den där? Var det inte så? Det var det va. Och så länge hans farsa levde där så gick det inte att liksom tala om riktigt allting om det här med Kennedy. Av hänsyn till det då som han lovade att inte offentliggöra all dokumentation från Kennedy-morden. Har man inte gjort det ännu då? Nej. Det är konstigt. Och han dör hem där och där sass man fönstret. Jävla märkligt. Det måste man säga. Hur kan det där vara egentligen? Det verkar liksom växa och växa och växa och växa. Det verkar bli hur stort som helst. Tänk om det är det som är tanken. Tänk om de här avslöjande, den här informationen som släpps på hela tiden. Tänk om den är avpassad för det rådande opinionsbildningsklimatet i det västerländska samhället. För att inte skjuta över mål och bara skapa dissonans. Kan det vara så? Mm. Kan man ha tänkt på det? Kan man ha mätt det hela tiden? Mm. Hur mäter man det då från de som motverkar, den sidan som motverkar den djupa staten? Ja, vad sägs om att använda de metadata som techplattformarna håller sig med? Kan det vara så? Mm. Musk där då? Hur var det? Han har 90 miljoner följare. Eller kanske 45. Ja men oj. Jaha. SEC verkar irriterat. De verkar på något vis tycka att det är konstigt och fel. Då. Och de här reklamintäkterna alltså är så... Ja men... Ja. Om man gör på det viset, då är det klart att då blir det ju konstigt. Det ser ju bra ut när någon kommer på det, det gör det. Men sen ser det ju inte så bra ut. Nej, då får man nästan skratta lite och torka sig i ögonen. För den sakens skull. Ja, eller hur? Tänk om man friserat det där så mycket. Vad skulle man gjort det för? Jag vet inte. Det vet jag inte. Eller så. Kanske jag visst gör. Och vi har fått apkoppor nu i hela världen och jorden kommer gå under i en stor apkoppspandemi. Monkey-chimpansi liksom. Ja, jag vet inte. Det där är ju konstigt. Mm. Som sagt, det är som det är nu. Jaha, och
komikerns blåsning på igårdagens Aktuellt. Jag kände mig lite på bushumör. Det är en komiker som känns lite busig där och skojar till det liksom med SVT. Och drar till liksom jätteallvarlig angående det här med dagsläget i samhället och så vidare, engagerat sådär, och sen kommer det fram att de bara skojade ju. Lurade liksom SVT och satte dem ut och sådär. Är det någon annan gång det här hänt, tror du? Det kan vara andra som har lurat, för det kan inte vara så att SVT har, så att säga, ägnat sig lite åt målsökande verksamhet för att få rätt intervjuoffer. Kan det vara så jävla dumt? Jag är inte säker. Men man kan misstänka det i alla fall. Det ligger lite i linje med hur det här har varit upplagt hela tiden och så. Jaha, det måste tas i delar, ja. Och så kommer vi till, ja, pissekolan höll jag på att säga, men Paasikivi, presidentbarnbarnet där är det bara ner då. Och ja, bara det liksom. Hur stor är risken, på chansen, möjligheten ens statistiskt att just en sån i det här läget i samband med Ukraina-konflikten och situationen med Finlands NATO-medlemskap och så vidare. Men kom igen nu liksom. Ja, flera experter bedömer att Ukraina nu har ett strategiskt övertag i kriget och tror det, ja, trots att det kan bli svårt att återta vissa områden, säger Paasikivi då. Och, nej, det är inte han som säger det. Putin betraktar Krimhalvön som en del av Ryssland och det kan vara politiskt omöjligt för Ukraina att ta över det området igen då, sådär. Ja, säger Ilmari K.I.K. Ja, universitetslektor i krigsvetenskap och försvarsskolan. Samma förnämliga analytiska prestanda uppenbarligen. Eller då, enklare uttryckt då, samma jävla politiska marionettdocka kan man också säga. Det är vad det egentligen handlar om. Från flera håll bedöms nu att Ukraina har fått ett övertag på slagfältet. Inom NATO förs diskussioner om det är möjligt för Kiev att återta Krimhalvön och Donbassområdet från Ryssland, säger en militärtjänsteman inom försvarsalliansen enligt CNN. Alltså där, det är klockrent bra. Ja, så, då stämmer det liksom. Ja, svenska experter gör samma bedömning dessutom som CNNs tillfrågade här. Jaha, och jag bedömer att Ukraina har det strategiska övertaget, säger då Joakim Paasikivi, överste löjtnant och lärare i militärstrategi vid Försvarshögskolan, och fortsätter. Nu tror jag att vi måste lägga ner försvarsstolen eftersom vi har ljugit så mycket. Nej, det sa han inte. Han säger så här: min bedömning grundar sig i två saker. Kortsiktigt har den ryska armén svårt att ersätta de förluster som de har, trots att de försöker. Den långsiktiga nedgången i kapacitet kommer också fortsätta för den ryska armén om ingenting annat görs. Vad kan Ryssland göra? Ja, antingen gör man en fullständig mobilisering då, vilket verkar vara osannolikt. Problemet med en sån mobilisering är att man inte kommer att kunna göra det dolt, och då skulle västmakterna känna sig tvungna att göra någonting, och då finns det en risk för ett europeiskt krig, eller om man sätter in massförstörelsevapen, och det är inte heller sannolikt. Men de västerländska vapnen som hela tiden tillförs är den ukrainska armén i en uppgångsfas alltså. Det strategiska övertaget innebär att Ukraina i mycket större utsträckning kan välja när och var man vill slåss. Trots att Ryssland kan nå taktiska vinster, så påverkar inte Ukrainas möjlighet att vinna över längre tid, säger Paasikivi. Och det är i och för sig sant alltså. De har aldrig haft en chans att vinna över längre tid, aldrig någonsin ens. Nej. Och det ändrar sig ju inte. Såklart inte. Och det här med kapitulationerna och såna här grejer. Det är klart att... nej, det gör ju ingenting liksom. Ja, de kan ju inte vinna mindre för det liksom. De förlorar ju alltid det, bara så. Mm. Och så är ingen snack alltså. Ilmari... ja, K.I.K. universitetslektorn här alltså.
Han bedömer också att Ukraina har ett övertag på slagfältet, men betonar att det är viktigt för Ukraina att börja återta ryskkontrollerade områden. Ja, man kan ju säga så här, de kommer ju lämna innan det behövs alltså. När det här är över så är det över. När de har löst de uppgifter de ska lösa så är de lösta. Det är liksom inte svårare än så. Det är skillnaden är att man håller sig med lite olika problemformuleringar där från de här högpresterande analytikerna på Försvarshögskolan då, som hävdar att det går ut på liksom att ta hela Ukraina och göra det till en vasallstat då, eller något sån här variant. Mm. Och någon annan har tydligen anfört då att det inte är riktigt caset. Ja, jag vet inte. Man får se det på lite olika sätt det där kanske. Jaha. Och det är ju naturligtvis svårt att liksom ta det här på allvar. Det ska man heller inte göra naturligtvis längre. Det är ju bara trams. Och det är meningen att de ska skriva bort sig. Det här handlar ju om att folkbildningen ska gå vidare. Alltså de ska framstå som idioter. Och därför blir det här väldigt tydligt också. Att de är, uttrycker sig som sådana då. Och det kommer att kräva väldigt mycket från ukrainarna här. Och liksom när Ukraina hittills bara har försvarat territorium. Och frågan blir nu alltså, har de stridskrafterna och förmågan att befria de ryskkontrollerade områdena? Ja, som Krim till exempel. Jag vet inte vad man ska säga. Ja, det kommer krävas väldigt mycket från Ukraina då, säger han då. Och tillägger, det är möjligt att Ukraina kommer att lyckas med det. Men det kommer inte att bli billigt. Vi pratar inte heller om veckor. Vi pratar om minst flera månader. Kommer Ukraina kunna återta Krimhalvön? Jag är osäker på om Ukraina kan ens återta Krimhalvön då Putin betraktar det som en del av Ryssland. Det kan vara politiskt omöjligt för Ukraina att ha det området, säger K.K. Jaha. Joakim Pasek, han säger att det är svårt att bedöma hur Ryssland kommer att agera med tanke på hur mycket de har satsat på det här kriget. Det är en obehaglig situation att tänka sig att Putin blir ytterligare inträngd i ett hörn och man inte vet vad som kommer att hända då. Varför får Ukraina övertag nu, undrar då vän av ordning och även SvD då. Jag vet inte varför det kommer sig. Men det är klart att de här... Bra, den här artikeln är en riktig skitartikel, men den är bakom betalvägg och de här som är riktigt bra beskrivande och belysande, så här, de är öppna. Varför gör Svenska Dagbladet på det tokiga sätt att de ska ägna sig åt opinionsbildning för den djupa statens räkning? Hur kan det här komma? Så varför har det har ändrats på något vis det här nu, just? Det här jallarhornet tycks inte riktigt... Och hur var det där egentligen med Twitter? Det är konstigt. Alltså nu verkar det så här att det verkar precis som att Twitter blir lite sådär oroliga. De avgår ju de här cheferna ganska ofta i stor omfattning nu. Kan det bero på? Och så säger de så här tydligen då till arbetarna då att Elon Musks det här köpet då. Och det går framåt alltså som planerat och de kommer inte sänka det här priset på $54.20 då för varje aktie då. Det är helt säkert alltså. Men samtidigt har liksom SEC blivit förbannade. Ja, jag menar om de anställda går dessutom nu. Oj, då kan man säga, då kommer någon som vill köpa det där. Och det kan inte finnas så många alltså. Det finns ju liksom ingen direkt lönsamhet i det där. Det är ju någonting som tillhör det här DARPA-grejen. Egentligen någonting som den djupa staten har skapat inom ramen för den amerikanska statsförvaltningen. För att kunna övervaka och plocka in metadata och så vidare. Och om man inte har förstått det... Tidigare när vi har sagt att man måste ha kontroll på täckheten, då måste man kunna förstå nu då. Man har haft kontroll på de här hur länge som helst, men det här är som sagt någonting som spelas ut i en viss given strategisk ordning i sekvenserna relativt andra perspektiv som löper parallellt.
för att nå synergieffekter opinionsbildningsmässigt i det här. Mm. Det ska man tänka på nu. Det är viktigt. Ja, jag vet inte hur man ska liksom säga egentligen om det här. Vi tänkte ju då liksom att ja, det kanske går att använda eller kanske inte går. Men det, vi får ju se hur de spelar ut det där också. Det är ju liksom inte färdigt än. Eller? Och ja, det är passiv i de här till exempel. Det här är en process alltså. Ja, som går över tid. Men det är nu som flera bedömare ser det, som ser det då ryska krigsmålen har reviderats. Alltså det här är ju liksom en avslutning. Jag sparade den här nu. Och det verkar lite udda alltså. De flesta människor skulle bedöma det här som att samma dag som Reuters säger att det är 1700 och inte 250, då säger Paasikivi så här: det här är en process som går över tid. Men det är nu flera bedömare ser det så. Alltså, för de ryska krigsmålen har ju reviderats. Alltså, från att man först ville ta över hela landet, ja, till att man åtminstone skulle hota Kiev. Ja, ja. Hota Kiev, var det ett mål med verksamheten? Man skulle hota Kiev. Okej, okay. Ja, var det inte lättare att bara skriva ett mejl då? Ja, jag vet inte alltså. Till att man blir utkastad därifrån. Till att man vill ta Charkiv. Och det misslyckas man också med, säger Joakim Paasikivi. Är inte det där lite over the top så säg va? Det måste man nästan säga. Ja. Han borde ju vara liksom rätt insatt i de här frågorna om man ser liksom rent familjemässigt på påbråt. Alltså han borde ju ha lite någon gammal jävla dagbok eller sådär va. Kanske. Det kan man ju tycka i alla fall. Ja, ja. Ukraina har det strategiska övertaget, alltså Svenska Dagbladet. Jag tackar, ja. Och ja, vad fan ska vi säga egentligen? De flesta måste kunna se det här nu. Och det är viktigt. Och det här med att kunna se, det är ju speciellt alltså. Och det här över tid är väldigt, väldigt speciellt faktiskt. Och det var ju varit uppe det här med att bygga vapen av exempelvis vitvaror. Och det är nog ingenting som man egentligen ville från den djupa statens sida skulle tas upp då. Inte för det, den skulle att man hade några större val, alltså, för det hade man naturligtvis inte. Men om man tänker tillbaka, så vi har ju ett annat exempel på de här konstiga komponenterna. Mm. Hur fan kom det sig att det helt plötsligt satt kinesiska komponenter i F-35? Mm. Hur kom det där sig? Mm. De kineser som upptäckte att de hade satt... För alla kan ju inte liksom... Hela Kina kan ju inte varit medvetna om att de höll på så. Hade de märkt om komponenterna också? Säkert vilka fiffiga jävlar. Ja, ja. Ja. Mm. De som motverkar den djupa staten i Kina måste liksom ha upptäckt det här på något vis. Var kom det här ifrån från början? Kanske det kom där någonstans ifrån tiden när det kalla kriget pågick. Det där höll ju bara så långt alltså. I slutet på 70-talet där, då blev det oroligt i Ryssland. Man trodde inte riktigt på den här sagan om det här med de här olika spårvidderna på järnvägarna längre. Nej, det gjorde man inte. Det blev liksom lite konstigt det där. Och att det var svenskar som stod för byggnationen av de här järnvägarna, och de hade olika spårvidder, gjorde nog ingenting jättemycket bättre, om vi säger som så. Då. Måste funnits minst en ryss som upptäckte det nämligen. Ja, de var ju kända geologer de här som gjorde det. Det var ju han och markbärigheten för tågrälsar. Ja, just det, var därför vi var så bra på det också. Det behövs ju inte så mycket, det behöver vara rätt grejer så. Blir det bra allting? Ja, ja. Men... Ja, sen var det ju det där då liksom med den teknologiska utvecklingsnivån för Sovjetmakten där. Om då de här blir lite molokna soldaterna. Mm. Ja, då måste de motiveras på något sätt. Ja.
Mm. Och då måste de yttre fienderna så att säga motiveras i sin aversion mot Sovjetunionen också. Så är det ju alltså. Mikhail Gorbachev, han blev fullvärdig politbyråmedlem 1980. Han blev snart en mycket aktiv sådan alltså. Och han var då med sina 49 år den yngste medlemmen. Och 10 år senare blev han president faktiskt. Det var lite speciellt kanske. Och en annan sak, det är det här Gdansk. Kallas för frihetens stad. Och en landsomfattande strejk utbröt i augusti 1980 där, alltså samma år, i Gdanskvarvet, som var en av huvudorsakerna då till att teaterdiktaturerna föll då, och början på ett tänkt nytt Europa då, tänkte man ju. Mm. Det kan man ju tänka. Det finns också ingång till utställningen där i Gdansk, alltså Vägar till friheten med fragment av Berlinmuren och Varvsmur som Lech Wałęsa fick hoppa över för att komma in till de instängda strejkande arbetarna. Han fick ju jobb på Pepsi sen när han hade väl blivit utsparkad som president. Det var ju tur faktiskt. Ja. Den inre delen av utställningen lokaliserades i precis samma byggnad där förhandlingarna mellan de strejkande och regeringen ägde rum år 1980. Utställningen har en multimediell karaktär och gör en möjlighet att lära känna atmosfären av augusti 80 samt krigstillståndet och uppleva den realsocialistiska vardagen genom att besöka en tömd affär eller ett illegalt tryckeri. Trycksaker som användes i hela den här processen kom från Malmö faktiskt. Ja, det är också konstigt. Mm. Jaha, man kan också se de berömda tavlorna med 21 krav som 2003 togs upp på UNESCOs lista över världsminnen. Viktiga saker att komma ihåg. Alltså. Vi får ju inte glömma hur det var egentligen. Nej. Fan, det där känns som att de skulle kunna använda sig av tidigare alltså. Och senare också. Det där modus operandi, det låter lite lömskt. Lite finurligt liksom. Ja. Vi får ju aldrig glömma. Natten till den 28 oktober 1981 så besannas alla våta drömmar då, alltså från djupa staten. Mm. De har ju fått en ökad militär teknologi alltså, Sovjetunionen här i anslutning till slutet på 70-talet där alltså. Mm. Ja, Investor var inblandad där, läste jag någonstans faktiskt för 100 år sedan sådär. Mm. Jag vet inte, kanske stämmer. Mm. Kockums gjorde lubåtar också just nu. Ja. Natten till 28 oktober 81, ja, då går en sovjetisk whiskybåt, ja, på grund i Gåsfjärden i skärgården utanför Karlskrona. Mm. Ja, det var ju konstigt. Många som var inblandade i det där som på äldre dagar har kommit till insikt om att fan, det här var inte så där jättelyckat alltså. Men det ändå, om det inte var så lyckat här på den här sidan av samma affär då, så att säga, då kan man ju nästan misstänka att det på andra sidan inte heller riktigt var vad som hade förespeglats då kanske. Det kan man ju nästan utgå ifrån att det borde vara så i alla fall. Är det någon däremot? Nej, jag tror inte det. Vi är ju faktiskt bli rätt eniga om vad som är den grundläggande problemformuleringen i de här sammanhangen. Och återigen vill jag slå ett slag för söndagens premiär på det, ja podden då. Free People's Movement där. Och det tror jag blir en bra grej för många. Och det är ju lite trevligt med sagor och såna här populära grejer. Så där. Inte bara hitta och lyssna på sarkasmer och spydigheter och elakheter hela tiden. Va? Även om det är också väldigt charmerande, speciellt på fredagarna. Jag vet att jag tycker det. Jag tycker själv det ligger, ja, det är bra helt enkelt. Sådär, ja.
Det gällde alltså att krama ut så mycket. Bara gick ju den här kulissen i alla lägen. Och ur alla perspektiv också. Det gjorde man naturligtvis. Så de som motverkar den djupa staten var naturligtvis medvetna om det här. Och man kan ju tänka sig så här. Eftersom då det tillsattes då på 90-talet där. Eller ja, när då Jeltsin hade gjort statskupp då enligt Gorbachev. Gorbachev var ingen bra människa så. Sådär. Ja, då gjorde ju då faktiskt Jeltsin då, eller Eltsin heter han egentligen, Boris Eltsin, ja, på ryska alltså. Då gjorde han liksom en konstig grej, han anställde, alltså såg till att Vladimir Putin kom in i bilden. Och sen tog det ju alltså 20 bast ungefär, innan Ryssland hade kraft nog att börja föra ut, ja, en utrikespolitik värd namnet alltså. Och då hade man ändå det här jävla trasslet med oligarkerna kvar alltså. Ja, det där är ju lite speciellt. Och ja, det tog ända till hit alltså nu. Innan det här kan effektueras fullt ut. För det här är så beroende av omvärldsutvecklingen. Det hade aldrig gått i närheten. Det sa nej. Det är inte ens nära. Och återigen så ska jag passa på att tacka då. Faktiskt, jag har lagt ner lite tid på det här nu och titta på de här alternativmänniskorna då runt om oss. Och några har ju faktiskt, anstränger sig lite för att komma i närheten av att resonera i termer av vad som faktiskt har bäring på verkligheten och kanske lite mindre på de här ja, obskyra oförklarligheter som väg framåt. Och ja, så det är jättebra alltså, verkligen. Och å andra sidan så går ju de som inte gör det utan som pekar fingervalsen då i det här och gärna säger då att det är mest invandrarnas fel och så vidare här, allting överhuvudtaget. Räntan beror på invandrarna och så också. Och då kan man ju säga det här kommer gå jättebra och det går redan jättebra, det kommer gå ännu bättre. Men återigen alltså, det gäller ansträngningen i det handlar om. Det är ju precis som vi vet då att det här går med ju att bli en exponentiell utvecklingskurva. Det här, nu måste ju nivån vara så himla låg på värdeladdningen. Så för annars blir det dissonans. Vad helst ska det ju vara samma argument som bekräftar deras vanföreställningar. Fast så mycket över vad de själva anser att de fan. Så där kan jag bara inte säga. För det där är helt galet alltså. Man kan inte hålla på som den här jävla muppen Passi Kivi. Ja, i samma ja, tidpunkt som 250 förvandlas till 1750 motsvarande. Det går inte. Det finns inte på en karta. Helt enkelt. Det är liksom en omräkningsfaktor där som är för stor. Och folk kan liksom inte, det där låter nog lite otroligt, det kan de hålla med om. Sen är de på gång, men det är ju bara i små steg alltså. Initialt. Det är sådana här pyttesteg alltså. Men efterhand kommer de här stegen att kunna bli större. Och rätt vad det är så känner de här människorna att nej fan, jag tänker inte framstå som den sista jävla idioten på jorden alltså. Då lägger de i overdriven på sig själva. Då kommer de börja gå. Och jag kan säga så här, jag har själv några nära exempel på, ja, det har varit frostig stämning under, ja, låt säga 2 decennier eller sådär. Men jävlar, det sätts fart om man bara ger dem chansen sen. Ja, det är ingen fara. Men som sagt, förvänta inte att jag ska stå förklara allting en gång till alltså, så där. Det händer ju inte så. Hjärtligt välkommen. Så. Det kan ni tänka på faktiskt. Jaha, och Kanada säger att trådlösa operatörer i Kanada inte kommer att tillåtas installera Huawei-utrustning i sina höghastighets 5G-nätverk. Och här är det ju fortfarande folk som inte fattar att det här med Huawei startades då i mitten på 1980-talet. Som en konsekvens av att den här förnämliga ambassadören, alltså den kinesiska ambassadören i Stockholm, kom på den briljanta
försvarsstrategiska takt, eller modellen då, alltså, eller taktiken kanske, nej, det är strategi, det är långsiktigt. Ja. Att ge bort kontrollen över den kinesiska telekominfrastrukturen till Ericsson, det var fantastiskt, alltså vilken grej. Vilken grej alltså. Mm. Militär succes, som man säger alltså. Det var stabilitetsofficeren på Bounty som är aspirant på den titeln, annars som världens mest framstående militära tänkare kanske. Ja. Mm. Personalofficeren på Bounty, ja, eller stabilitetsofficeren på Vasa kanske snarare då. Ja. Mm. Framgångsrika sjömän det där alltså. I händelse av örlog. Så. Ja. Jaha. Och Kanada planerar att förbjuda Huawei från att arbeta på Kanadas femte generation 5G-nätverk då. Och enligt en källa som är bekant med beslutet och i vanlig ordning. Enligt kanadenska medier så sätter åtgärden Kanada i linje med viktiga underrättelseallierade som USA, som har uttryckt oro över de nationella säkerhetskonsekvenserna av att de ger den kinesiska teknikjätten tillgång till viktig infrastruktur. Ja. Det här är ju alltså inga problem som överhuvudtaget gäller Ericsson i något som helst sammanhang. Och det här vet ni ju redan då hur den då, ja, man från Huaweis sida har stämt den svenska staten här, och det här handlar ju om de här, på Ericssons del så handlar det om det här investeringsskyddsavtalsmodellen som man har begagnat sig av och har överallt. Man kan helt enkelt inte sparka ut dem, utan de har stoppat in så mycket pengar där så de får vara där för tid och evighet, va? Och det här är ju någonting som man kan säga att det ligger i farans riktning, att det kommer upphöra inom en inte allt för avlägsen framtid. Och även om det kanske inte upphör så kommer Ericssons företagsstruktur och ägande och kontroll i alla händelser vara en helt annan. På det viset. Och men det är svårt att säga det där, för det är lika samma sak med Twitter där, och det är som sagt, en av de här måste ju offras, det är alldeles uppenbart. Jag trodde från början att det skulle bli Twitter, och sen tyckte jag det var en fin idé att liksom bara köra det här, och så blir det inte så mycket friktion liksom. Men då visar det sig då att de har ju fuskat mer. Alltså jag ska säga, i mitt stilla sinne så tänkte ju jag att ja, men vad fan liksom. Det är ju klart att fatta att de fuskar med algoritmer och liksom det här med att med visningar och sånt här, det är ju liksom som det är då. Och där håller man sig till det budskap som vi förmedlar här, då får man ju kanske ingen överrepresentation på siffrorna direkt, alltså så är det också. Mm. Så, men jag tänkte ju liksom att, nej men, vad fan liksom, ja, trollfarmerna där, så liksom. Men nu snackar vi 50% alltså. Jaha. Och det innebär ju att intäktssidan för annonser blir ju lite förvrängd då, när de hävdar att de har en viss given spridning då i det här. Men det var det att hälften av den där spridningen består av trollbottar, och de kommer fan inte köpa något. Det är helt säkert alltså. Mm. Oh. Det är så där det här kanske. Ja, men då får väl det. Någon måste kanske gå också för de andra ska skärpa till, så det vet man ju inte. Hur som helst så blir det billigt att köpa upp Twitter då, det kommer det ju i alla fall att bli då. Ja, och om vi inte ska ta den här jävla Twitter-liran på allvar nu, så talar de om för de anställda då att det här vi kommer fullfölja. Ja, idag så är det lite dåligt, men visst, det kan ändras, det har det gjort förr alltså. Men just nu ser det lite mörkt ut helt enkelt, ja. Precis, alltså Kanada har varit den enda medlemmen i Five Eyes-alliansen som inte hindrar eller begränsade användningen av utrustningen från Huawei Technologies Limited i sina nätverk. Och USA och de andra medlemmarna i Storbritannien, Australien och Nya Zeeland har tidigare förbjudit Huawei alltså. Och Sverige har ju också sparkat ut Huawei då, såklart alltså. Och de här länderna, så vitt det är känt alltså, i Five Eyes, så finns det ju inte Huawei där alltså. Så det är frågan om vad som finns där då, på 5G-sidan till exempel. Men det spelar ingen roll alltså. Visserligen säger då för detta utrikesminister Mike Pompeo att, och för detta CIA-chef har de varit också. Men de säger det att Ericsson är ett nationellt amerikanskt säkerhetsintresse. Han har ju till och med rest runt lite och gjort en sån där MOU, så Memorandum of Understanding.
Ja, jag har gjort det. Ja, över 150 länder hade han ju då för några år sedan när jag höll den här föreläsningen i Trosa. Fan vad tiden går. Jag var lite latcher där. Clean internet heter det, va? Aha. Hur fan går det med bottarna då då? Ska de vara kvar? Ja, jag vet inte. Det kan man ju fundera på. Sådär. Ja. Ja. Vad ska jag säga? Ja. Nej, det vet jag inte vad man tycker på. Bank och finans, ja, precis. Alltså, kanske storbankerna har fått lite för mycket makt och nästan monopol på marknaden. Vilket i sin tur leder till både slarvfel och kanske en gnutta arrogans gentemot kunderna. Det är dags för Finansinspektionen att sätta hårt mot hårt, säger Mohammed. Och ja, vad ska jag säga i det här faktiskt? Och det är ju någonstans så här att... Ja, det ska bli något runda bordssamtal idag med Finansinspektionen och Danske Bank, Handelsbanken, ICA-banken, Länsförsäkringar Bank, Nordea, SEB, Swedbank samt Svenska Bankföreningen och Sparbankernas Riksförbund. Det är ju liksom, då ska de tala om då att nej, det är slut nu. Det blir ingen produktion av lån för er del, alltså som allmänt betalningsmedel. Det är inte så att ni ska ha monopol på betalningsinfrastrukturen. Nej. Att man ska behöva ha konton i er bank, och det är ni som bestämmer om man ska ha det för det allmänna betalningsmedlet. Ni kan ju liksom svälta ihjäl vilken individ som helst, hur lätt som helst. Men det är inte tanken. Nej. Och det här med privata skulder här. Tänk att det här tror jag någon har tänkt till ordentligt faktiskt. Faktiskt är det nog så. Ja, det här är lite speciellt. Och jag kan väl säga att den här artikeln är väl kanske inte den mest... ja, intellektuellt formulerade kan man väl säga så här. Vad är det grundläggande problemet och varför adresseras inte det här, alltså? Ja, jag vet inte. Det kan ju vara så att schamaner, estradörer och illusionister och sådana här, de kanske inte vill avslöja tricken på det viset, alltså, i det här läget. Kan det vara så, faktiskt. Det är ju lite tokigt det där, måste jag säga. När man inte tar tag i det här på riktigt. Det blir ju liksom en... Vad ska man tro om en människa? Begriper man inte bättre? Vad fan beror det på? I det här läget? Jag menar, det är ju som skrattretande mer eller mindre. Och som sagt, det här med Sassman-fönstret alltså. Och vad håller man på då alltså med USA i det här? Det är ju... Är det liksom bara en liten larvig grej så där kommer bara rinna ut i sanden? Eller är det här, precis som man säger då alltså, är det här någonting som kommer att vända upp och ner på hela västvärlden? Ja, det ser inte bättre ut alltså. Jag tror att man får vara nästan utvecklingsfientlig om man inte inser nu att det här håller på att spåra. Det håller på att spåra. Ja. Jaha, och som sagt, den pågår ju, den har hållit på i 4 dagar nu här, och ja, det är ju inte egentligen så mycket att diskutera längre, men att ja, Sassman utgör ett fönster, och därför kör Durham den här rättegången i District of Columbia, DC, Washington DC, alltså det är ju rena Disneyland och i all verklig rättslig mening alltså, men det ska exponeras det också. Det här handlar ju om att exponera underrättelsetjänsterna till exempel. Vad har FBI gjort egentligen? Är det någonting att lita på? Eller som vi har poängterat då vid någon enstaka, ja, eller vid något tillfälle av förvirring eller sådär, kanske jag har sagt det då. Så här, men vad ska man med dem där till? Alltså, vi måste ju ställa oss den frågan förr eller senare. Och nu börjar det precis bli som... Vi har ju bara gissat hon naturligtvis när vi säger det, men då verkar det ändå bli som att de har suttit och lyssnat på våra gissningar och så gissar de likadant alltså.
Det får man ju säga, antingen med rätt eller fel, så är det alltid skönt att det är någon annan som är stor och stark som det där som, ja. Då är det bra liksom. Mm. Det är lite speciellt det här, får man säga. Vad fan har de hållit på med? Kanske de måste saneras lite, de där strukturerna. Jag menar, det är klart att man kan inte ha liksom, alla på jorden, eller ändå på jorden, har inte liksom sådana oförvitliga moraliska föredömen som svenska tjänstemannakommer, statliga tjänstemän har. Alltså det är ju så. Alla kan inte vara Stockholmsbyråkrater. Ja, i sin oförvitlighet. Nej, precis. Så kan man ju faktiskt säga. Och man blir ju lite, ja, brydd över att det går så trögt ibland. Jaha, och Jacob Wallenberg väljs in som ordförande för Svenskt Näringsliv. Och det får man ju säga är lite sådär, ja, som sagt, den värsta ultraglobalisten i människans historia då. Och ja, jag vet inte. Han kanske tycker det är kul med Benny Skorchosk i Rågsved. Jag vet inte. Sådär. För han har ju väldigt... Ja, vi kan lämna det. Sådär. Jaha, och när SvD lägger systemkramartiklar bakom betalväggen, då måste man reagera alltså. Och ibland blir mina delningar lite korta. För då kommer jag nämligen inte åt den där. För jag måste ha olika maskiner där, så jag liksom vet om jag var... Ja, vad som jag måste dela och så att säga lägga ut, eller ja, eller om jag kan bara sitta och spy det sådär, om den är öppen för alla att läsa sådär, så det blir roligt på det. Och då ser man ju när det här svängt, det har just svängt faktiskt. Nu, ja, nu kommer sådana här idiotgrejer som, ja, passikiv, de kommer hamna bakom betalväggarna. Och där blir det där inne då, ja, det här verkar ju öppet, det verkar ju rätt rimligt, så sitter Paasikivi och säger som han gör på insidan av betalväggen. Ja, det där är många sådär, jag vet, inte ens katten hos morsan som släpper det där, det är helt säkert alltså. Det där är irriterande. Sådär, så det. Men om man ringer dit och frågar, då måste man fråga hur med katten det är så. Det är det viktiga ändå alltså. Men det kommer ju nu. Jaha, och för att göra det här ännu mer tydligt då, så verkar begreppet dumsnut vara någonting som man tar på högsta allvar inom språkvården här. Det måste ju ges en rent praktisk mening helt enkelt. Så. Och därför har man då kommit på från då intelligensens sida då, kommit på att man ska sänka begåvningskraven för polisutbildningen. Alltså, då har man gjort det. Och det måste ju vara bra alltså. Och det måste nästan vara sådär, ju högre våldskapacitet som ordningsmakten besitter, eller polisen i fråga då besitter, så måste det ju vara en klar tillgång om vederbörande inte klarar av att tänka det allra minsta alltså. Det måste ju bli ett jättebra utfall på sikt här. Det är samhällsutveckling. Det är ingen som helst risk att samhället går mot att förråas. Det är inget som helst risk alltså. Inte en möjlighet för det. Nej. Och ser man inte det liksom, att vi sätter en större våldskapacitet på gatan med en minskad begåvning. Om man inte förstår då att risken är ganska så påtaglig för att det här kommer leda till en viss given utvecklingsriktning, då får man ta med fan börja om med sin självbildsrevision. Så är det. Det tror jag faktiskt de flesta fattar. Ja, men lite komiskt i alla fall. Men det är ju det här, som sagt. Det måste komma sånt här samtidigt, så folk faktiskt ser att det här är ju fan vad dumt det här är alltså. Ja, eller som någon skriver här på enklaste sätt, alltså pinsamt, Richard Rigge Jacobsson helt enkelt. Ja, det får man säga, vi håller med.
Värnes äldsta aktiebolag, Stora Kopparbergs Bergslags AB, ägde av det Falugruva under hundratals år. Alltså det är företag som idag heter Stora Enso, bildades tillsammans med Falu kommun och Investor AB, den stiftelse som äger och driver Falugruvan sedan 99 alltså. Och det här bör man ju komma ihåg då när det gäller bolagsordningen och lagstiftningar kring de här. Alltså det, den svenska modellen, det är ju inte bara Stockholms byråkratin, det finns ju en hel del sånt när det gäller då till exempel immaterialrätt och det gäller bolagslagstiftning och sådär. Det är ju som så. Och det måste man också ha klart för sig att när det gäller det, hur styrde man Sovjetunionen och kontrollerade det här då hade man ju alltså, det fanns ju bolag på plats fortfarande, bolag som gjorde affärer, men man hade ju så att säga ändå så att säga lager emellan hela tiden, för det skulle bli för uppenbart vad man höll på med. Så. Och så kunde man då så att säga smuggla in komponenter på olika sätt med teknisk utrustning och så vidare. Det behöver inte just vara kylar och frysar, men det passar väl bra då. Och så det finns styrenheter till de här kompressorerna till exempel, som inte sällan har logiska kretsar alltså. Eller då transistorer då. Och det här någonstans, det ligger ju i tiden på, ja ska vi säga, tidigt 70-tal när den här konstruktionen i kisel började ta vid och ja, man försökte med galliumarsenid och sånt där också, det var lite olika såna grejer. Och ja, så. Och LR-grindar består av i alla fall, så. Mm. I grund och botten. Jaha, många känner sig lurade då man fått ett erbjudande om en låg ränta. Det handlar om banken naturligtvis, och det är fantastiskt som vanligt. Bolånetagare i kläm när bankerna höjer räntan då. Och det här är lite speciellt också så där. Det är lite kulissdrivande faktiskt. Och ja, man har blivit lovad eller fått ett erbjudande om låg ränta och signerat ett avtal, men sen får man en högre ränta när lånet betalas ut. Bankerna menar att de inte lämnar några bindande garantier om räntan trots att man lämnat erbjudande, skriver Dag Vardeus, medgrundare av Hypoteket i realtid, skriver den här. När vi grundade Hypoteket såg vi det som en självklarhet att ett erbjudande om bolån enkelt ska kunna jämföras som därför behöver vara bindande från vår sida, vilket konsumentkreditlagen understryker. Men i kontrast till vårt förhållningssätt har alltså flera banker valt en annan väg och anser inte att räntan är en del av erbjudandet. Jag menar, nu börjar vi komma in på återigen det här alltså. Det handlar om att ge, liksom gå, klappa människor så på huvudet, men göra det så hårt att de börjar fundera på om inte det här gör ont alltså. Är det så bra det här verkligen? Kommer inte det här göra ont på slutet? Tänk om det ökar ännu mer liksom. Och så vidare här. Det måste, den här resonansen som bekräftar deras vanföreställningar alltså. Mm. Den måste bli så stor så att det blir dissonans av den helt enkelt. Nej, det här är för mycket liksom. Så. Ja, de är glada att de får behålla sina skulder som de var när valutaattacken var. Och man höjde marginalräntan till 500% och bankerna följde efter. Mm. Och här kan man ju säga så här att på Hypoteket får alla kunder 14 dagar på sig att i lugn och ro läsa igenom erbjudande, jämföra med andra aktörer på marknaden och sen välja om man vill gå vidare, vilket då också kan sker helt digitalt. Räntan som står i erbjudandet är också den ränta konsumenten får när lånet betalas ut, oavsett när det sker i tid. För oss är det en fråga om konsumentskydd och en förutsättning för att en konsument ska kunna fatta välgrundade beslut alltså. Och ja, det där är ju lite speciellt alltså. Ja. Men hur skulle det gå då liksom om en bank, om de andra höjde då? Och så är det en bank som bara sänker. Den här Ebberöds bank var någon konstig film. Det där är konstigt. Ja, det där är märkligt. Undrar vad den där hade, för den har aldrig hört talas om, inte så många kommer ihåg vad det handlar om. Nej, det är också konstigt.
Jag tror säkert man kan googla på Ebberöd. Jag tror det räcker, men man behöver inte se filmen. Faktiskt. Mm. Kan man tänka efter då. Och som sagt, det gäller ju att göra det här på det pedagogiskt mest lämpliga sättet. Och ja, det är som sagt, det är riktigt, riktigt dåligt tycker någon här då. Mm. Jaha, och som sagt, det här med Kanada och ja, de bannlyser Huawei och ZTE då, då i sina 5G-nät då. Arla rear ut i Ryssland och förra året omsatte Arla Foods 55 miljoner euro i Ryssland, alltså 577 miljoner kronor står det då i, om det stämmer. Ja, nu är hela verksamheten såld till den lokala chefens familj för en enda euro. Det uppger vd Peter Tuborg för den danska tidningen Börsen. Ja, och samtidigt börjar man tillverka lättsmör. Konstigt. Verkar som Arlas trovärdighet är sådär, va? Ja, det är inte så tippat kanske, men ja, sådär. Jaha, och som sagt, det kalla kriget utan mediernas roll och medverkan. Ja, vi har ju konstaterat då i alla fall att atomvapnet, terrorbalansen och så här, ja, det hade aldrig ägt rum någon sådana där varianter utan medierna. Det finns ju inte på en karta. Det kalla kriget hade inte heller funnits utan medierna. Mm. Mediernas roll i det här, att det ändå uppstod. Var liksom, hur kommer det så att ingen bara sa ifrån? Nej, men nej, vad fan är detta för jävla dumheter? Jag la 2 veckor av semestern och satte mig och läste gamla böcker här och stod den sammanställningen. Det ser inte rimligt ut att det här blev utfallet alltså. Det här utfallet vi fick, det beror ju på annat alltså. Och det beror inte på att man har valt att förmedla det som jag har lagt 2 veckor av semestern på att ta reda på. Det hade inte behövts mer än så. Men å andra sidan hade man inget organ för att kommunicera den typen av värdeladdningar på den tiden. Alltså det fanns ingen teknologisk utvecklingsnivå för masskommunikation på horisontalplanet. Så det var ju som det var. Det är bara nu det här har kunnat bli som det har blivit. Jaha, vi hade 100 000 visningar idag på en föreläsning första gången. Och det är ju rätt så rejält med människor. Vi har nästa hack i häl där. Den är på 92 000 just nu och hoppas den rask kliver över också. Så det är klart att det blir ju alltså rätt så påtagliga effekter av det vi håller på med nu. Och i ett sånt här land så är ju det liksom en rätt så ansenlig mängd människor. Alltså det är ungefär 1% då. Och det får man ju säga är rätt hyfsat. Sådär. Mm. Det får man nog fan påstå alltså. Ja. Sådär. Och ja, attentat mot militära byggnader i Ryssland alltså. De nya viktigaste händelserna. EU undersöker nu hur man kan använda ryska oligarkers frysta tillgångar för att finansiera återuppbyggnaden av Ukraina efter kriget. Och jag vet inte om de här oligarkpengarna är så att säga stulna ifrån någonstans sådär och som till exempel ifrån Ryssland. Är det inte liksom rimligt att de ska tillbaka dit de kommer ifrån? Och ja, det kommer nog EU upptäcka att det kommer det faktiskt vara. Jag har den amerikanska tankesmedjan Institute for the Study of War, ISW, då, konstaterar i sin senaste lägesrapport att den ryska offensiven i Donbass sammantaget går fortfarande trögt, eller fortsatt trögt. Det vet inte heller. Så det verkar som att de har tagit lite fel målsättning som utgångspunkt för det taktiska och strategiska beteendet hos de ryska förbanden. De verkar tro att de ska göra någonting annat än vad de själva tror de ska göra, helt enkelt. Det är ju inte mycket som stämmer i det här med förbekämpningsskeden eller diversionsverksamhet. Det verkar ju helt otroligt konstigt att det ska kunna bli så här. Som sagt, det är ju... Jaha, och
Google lägger ner i Ryssland eller techsajten The Verge som hänvisar till nyhetsbyrån Reuters har Google ansökt om konkurs i landet efter att ha fått sina bankkonton beslagtagna av den ryska staten. Och det skulle ju kunna möjligen vara på så vis att det är koordinerat då med Washington och Peking och så. Och till och med Ankara också det här. Det kan ju vara så. Jag vet ju inte. En serie attentat har riktats mot militära byggnader i olika delar av Ryssland, skriver tankesmedjan Institute for the Study of War i sin senaste rapport. Ryska medier och telegramkanaler rapporterar om avsiktliga mordbränder i militärkommissariet i Moskva, Omsk, Volgorod och Kantimansi under de senaste 2 veckorna. Gärningsmännen ska ha använt sig av molotovcocktails för att sätta eld på byggnaderna. Ryska tjänstemän grävt på 16-åringar på bar gärning i Moskva, vilket tyder på att ryska medborgare sannolikt är ansvariga för attentaten, skriver SVH. USA. Ryssland har tagit tillgången på mat som gisslan, säger Antony Blinken då, utrikesminister. Och USA anklagar Ryssland för att medvetet förvärra den globala matbristen som ett led i invasionskriget mot Ukraina, skriver AFP. Och som sagt, det är ju vad det är nu helt enkelt, och folk måste ja, få chansen att släppa sina känslogrundande värderingar, och det gäller att ge dem de bästa möjliga förutsättningarna och vilja göra det själva helt enkelt. Det är så det går till i den här metoden med reflexiv kontroll ofta. Jaha, Washington kräver att Moskva häver sin blockering av ukrainska hamnar i Svarta havet. Sluta blockera hamnarna i Svarta havet, tillåt fartyg och tåg och lastbilar som fraktar mat från Ukraina att röra sig fritt, säger USAs utrikesminister då vid ett möte i FNs säkerhetsråd. Och det är ju klart att man kör iväg hela tåg och såna här grejer, så är det ju ingen som helst risk att det åker en massa annat på de här tågen också. Nej, det är det ju inte då. Så det verkar ju bra. Jaha, han hävdar att i själva verket det är Ukraina som ligger bakom blockaden, som till, alltså ryssarna hävdar att i själva verket det är Ukraina som gör det här, ligger bakom blockaden, till följd av att man har placerat ut miner i Svarta havet och att bristen på mat har förvärrats sen väst införde sanktioner mot Ryssland. Enligt Blinken är den bilden felaktig eftersom sanktionerna inte hindrar Ryssland från att exportera mat och gödningsmedel annat än att de måste få betalt i någonting annat än sin egen valuta. Och det kan man ju kanske fundera på om det är så som det är. Ja. Ja, och sen, ja, vad ska vi säga mer? Samtidigt försöker den ryska armén återuppta en offensiv sydväst om ryskockuperade zonen, ryskockuperade Izjum. Men styrkorna lyckas inte avancera mot den strategiskt viktiga staden Slovansk under torsdagen, skriver ISV. Och ja, jag vet inte heller. Det är liksom lite trist det här helt enkelt. Det är lite halvlarvigt skulle man kunna säga, kort sagt. Och ja, man möter mycket starkt motstånd och ryssarna gör det. Och ja, det är uppenbart att Ukraina tar tillbaka mark. Ja, det är väldigt svåra för Ryssland att möta det här, säger överbefälhavaren under livsporslinet med Y-front, alltså Bydén. Ja, ja, det där är ju som det är alltså. Ja, jag vet inte. Är det någon... Det är brist på framgångar för Ryssland, och framförallt handlar det om de strategiska målsättningarna som de satt upp som inledningsvis var att gå hela vägen mot Kiev och kuva det ukrainska folket och få ner dem på knä. Och det har inte lyckats, säger Bydén. Ja. Ja, vad fan. Det är ju lite sådär, alltså där, alltihopa. Och han har väl vänsterknäckt, vad hörde sig senast viskas. Men det vet man ju inte sådär. Det verkar bara lite, men tokigt verkar det vara i alla fall, och ja, fan vet om man inte har gjort det svenska försvaret en björntjänst genom att prida till det så här. Å andra sidan så är ju frågan hur mycket försvar ska vi ha och varför? Vad ska de pyssla med egentligen? Ja, det är uppenbart att det här kalla kriget var en liten felsatsning i förhållande till den verklighet som faktiskt rådde sett ur ett strategiskt militärt perspektiv. Det får man nästan här känna. Och dyrt vart det också dessutom. Ja. Alltså de här lirarna som har tyckt att det var en bra idé att göra på den här visen, de är ungefär lika lämpliga som kreditjurister i allmänhet alltså. Sådär. Det där är ingen bra grej. Alltså, de har liksom inte sagt ifrån liksom, om någonting som de faktiskt borde ha hajat. Det är liksom det här med IQ och rumstemperaturen alltså. Det är trovärdigt att de inte...
Nu är det uppe i tvåsiffrigt helt enkelt. Det är ju så. Ja, ja. Jaha. Också på onsdagen kom uppgifter om att Ryssland överväger att riva det gigantiska verket och bygga en park där alltså. Ja. Och jag vet inte. Det här är ju liksom... Vad ska de med den Mariupol till då? Ja. Och... Ja. Ja. Som sagt, det bygger på en sak nu alltså. Det är att få folk att frivilligt vända om. Gällande sina egna känslogrunder och värderingar. Och då får man ju ta de medel som står till bud. Så man kan ju liksom inte ta några andra. Det är bara så alltså. Ja. Det är ju speciellt alltså. Ordentligt speciellt nu får man nog säga. Och som sagt, Michael Sussmans case där, det är... Ja, det var det ena ljuget för att manipulera FBI då i fråga om Trump då. Mm. Så det är som det är också. Inget annat. Och uppgifter våldtog barn och gav anställd till Sepp Blatter i present alltså. Och ja, det gäller FIFA då, Internationella fotbollsförbundet. Där hade vi ju, i de svängarna hade vi den här hedersmannen Lennart Johansson då, som gick och dog sen i det här, och han var ju bra där länge, men han hade aldrig märkt någonting av de här prylarna, och så det var tur alltså i den meningen. Och det här har inte alls pågått, det är inte så lik den här organisationen, som det är inte så lik katolska kyrkan på något vis alltså. Det är den faktiskt inte, det är långt ifrån. Ja. Och det här med att det är på Tahiti också i tiderna. För när det gäller Tahiti så fanns det ju faktiskt inget... Ja, det fanns inga katastrofer eller... Och inga telefonbord. Alltså inget sånt där skit som kan... Men det kan ju vara så alltså att det finns en hel del. Men för övrigt så gäller det inte... Och det är nog inga utpressningsbusiness och sådär alltså. Det kan inte vara. Nej, det vet man ju att det är sånt förekommer inte så. Jaha. Elefanten i rummet då. Nu är ju faktiskt inte Magdalena en elefant i den meningen i alla fall. Och Trump blev elefanten i det ovala rummets Göran Eriksson i Svenska Dagbladet. Och det är väl en lite udda grej här nu. Och det här är ju en öppen artikel och det får man ju säga som lite speciellt alltså. Magdalena Andersson fick ett urstarkt stöd när hon besökte Joe Biden i Washington då. Men vad hade hänt om presidenten hade hetat Donald Trump? Och vad händer om trumpismen gör comeback i Vita huset? Joe Biden hade en väldigt, väldigt bra dag och samma sak verkar gälla Magdalena Andersson. Statsministern kom på eftermiddagen ut från Kapitolium och summerade dagen med att Sveriges NATO-ansökan har ett starkt stöd både från Vita huset och senaten. Här i USA är det primärvalssäsong och de stora medierna följer med förstoringsglas hur det gick för, eller går för, de bägge partiernas kandidater. Särskilt intresserade är man av frågan om Donald Trumps kandidater lyckas, alltså de republikaner som har fått Trumps endorsement, alltså det förtroende då kan man ju säga. Nästan dagligen mejlar ex-presidenten ut en lista över de republikaner han anser värdiga hans stöd. Det är förstås politiker som är lojala med Trumps story om det stulna valet, som stödjer America First-politiken, eller som Trump skrev om Dan Bishop från North Carolina, en konservativ krigare. Här i USA pågår en intensiv debatt om tillståndet för den amerikanska demokratin, där den liberala sidan befarar att en comeback för Trump eller hans magafalang, ja, på allvar skulle hota den amerikanska demokratin. Mellanårsvalet i höst betraktas som ett test på hur stark trumpismen är inom republikanerna och kan därmed ge en föraning om presidentvalet 2024. Den amerikanska demokratin kunde förstås varit en diskussionspunkt under den senaste svenska NATO-processen. USA är utan tvekan mäktigast av de 30 NATO-länderna. Men många socialdemokrater har också haft starka synpunkter på Donald Trumps ledarskap.
budskap. Så här skrev Magdalena Andersson på Facebook i vintras, ett år efter stormningen av Kapitolium den 6 januari. Attackerna fick sin näring av konspirationsteorier och hejades på av den amerikanska högern. Det är lätt att ta fria val och demokrati för givna. Men attacken på Kapitolium är en påminnelse om motsatsen. Vilket man i och för sig kan säga alltså. Det kan man säga. Men det sitter djupare. Det innehåller fler lager. Men hon ljuger ju inte när hon säger så ändå. Som sagt. Upploppen den 6 januari 2021 utspelar sig på den plats där Magdalena Andersson höll pressträff på torsdagen. När hon där får frågan om Sverige skulle ansöka om NATO-medlemskap om Donald Trump hade varit USAs president, har hon för tillfället inget svar. Det är en hypotetisk fråga. Det är en fråga som jag kan fundera på någon gång i framtiden. Just nu är jag väldigt fokuserad på hur vi ska stärka Sverige och ta oss igenom den här processen. Det är frågan om vilken process hon menar i det här. Men det är klart att hon gör som hon är tillsagd nu. Det är alldeles säkert. Och det gör underlivsporslinet också. Helt jävla säkert alltså. Men spelar ledarskapet i Washington någon roll för den svenska synen på NATO? NATO har ju funnits under lång tid och varit väldigt framgångsrik som militärallians under många olika ledarskap i olika länder. Frågan om NATO, Donald Trump och den amerikanska demokratin har nog uteblivit därför att när NATO-debatten började på allvar var det uppenbart att Socialdemokraterna skulle byta sida. Från S-håll har det därmed inte funnits något större intresse av att problematisera USA. I onsdag träffade Svenska Dagbladet försvarsminister Peter Hultqvist, en av sidbytarna, under hans Washington-besök. Så här svarar han på frågan om tillståndet för demokratin i USA har spelat någon roll för hans beslut. Så här ser jag det. Det här föredragen om förpliktelserna som man har gjort när det gäller NATO, de kräver väldigt brett stöd och som jag uppfattade har demokraterna och republikanerna ett långsiktigt ansvarstagande på den punkten. Det sitter djupare i den amerikanska politiken än enbart hur presidenten är, säger Hultqvist. Och det låter ju som att han börjar glida lite sådär. Alltså det, som sagt, man får ta det på det sätt som är möjligt. Och det är inte så att de har någon chans att välja de här typerna, marionetterna. Ja, han framhåller också att han haft ett bra samarbete med Trumps försvarsministrar. Den sista av dem som till sist fick sparken hette ju Mark Esper. Och han har just skrivit en bok där han berättar att Trump ville skicka missiler till Mexiko för att slå ut knarkfabriker. Och ja, det är klart att det, sånt är bra att säga nu. Alltså. Det är klart att de flesta tycker att det med att skicka missiler kanske är lite dumt. Det kanske går med lite mindre våld i alla fall. Sådär. Men i princip då. Men förr eller senare kommer folk att tycka, nej men vad fan, nu är det för mycket alltså. Sådär, ja. I intervjuer säger Esper att han stannar kvar på sin post för att förhindra att en Trump-lojalist skulle bli försvarsminister. Och för New York Times sammanfattar han sin syn på Trump. Han är en principlös person som med tanke på egenintresse inte borde vara i offentlig tjänst. Det är för närvarande svårare att få ledande socialdemokrater att säga något sånt om Donald Trump än en partikamrat som Esper. I svensk NATO-debatt blev Trump elefanten i det ovala rummet. Så är det nu. Så ser utbildningsläget ut, eller folkbildningsläget ut alltså. Långforsens kraftstation ska rivas. Och det kommer bli fina fisken, som man så vackert säger i de sammanhangen. Och vad ska vi säga, experter? Turkiet har inget mer att förlora än ryktet i Omni. Och jag vet inte, det säger Aron Lund i alla fall. Ja, Turkiet är irriterat på USA, Europa och västvärlden i allmänhet, säger Aron Lund, Mellanösternanalytiker vid Totalförsvarets forskningsinstitut FOI. Och det här är ju en annan instans som under i världliga tider har ägnat sig åt att förleda befolkningen till förmån för enskilda vinstmaximeringsintressen. Jag vet inte, det är lite som i CIA och FBI i den frågan alltså. Ändå kanske inte så mycket att ha kvar, nej. I alla fall får det göras om från botten, det är ju liksom ingen diskussion. Nuvarande
kära paladiner, de kommer inte behöva göra sig besvär i den meningen. Det finns inte en möjlighet alltså. Ja, ja. Det är ju som det är. Ja. Och ja, det här med rekordmånga laxungar i testbån, det är som det är, och det är naturligtvis, nu simulerar man fullt krig på sina håll i det här landet, och det är ju bra för att folk vaknar då. Och det här med att förväxla Ukraina med Irak som Bush gjorde alltså. Mm. Och Bush-familjen har ju en lång historia med att få sina tillgångar beslagtagna. Trading with the enemy act. Samtidigt som börsaffärer rullas upp. Mm. Sen gick man loss från det här alltihopa. Ja, vad konstigt. Men det var ju bra, de blev ju lojala i alla fall. Fint, fint. Jaha. Bush blunder förväxlar Ukraina med Irak. Låg själv bakom den blodiga invasionen av Irak. Skulle kritisera Putin och... som sagt. Nu är det vad det är alltså. Helt enkelt. Ja. Joe Biden nämnde inte Erdogan. Och det visar allvaret i det här alltså. Ja. Precis. Mm. Och sen ska då den här donnan som är chef för sanningsministeriet, hon ska sluta naturligtvis. Och det tog inte så lång tid. Nej. Ja, och som sagt, det är dags på söndag. Bara komma ihåg faktiskt. Den blir grym. Den är grymt. Det är grymt bra det där klippet alltså. Jaha. Amerikanska lagstiftare kräver förtydligande om Khashoggi-bannen då, alltså under den saudiska prinsens besök. Två amerikanska lagstiftare pressar president Joe Bidens administration för att förklara varför den beviljade visum till Saudiarabiens viceförsvarsminister prins Khalid bin Salman. Ja, kan man fråga sig. I februari bekräftade Biden-administrationen att kronprinsen hade stått bakom det brutala mordet. Jaha, ja, det är klart han måste göra det. Riyadh fortsätter att avvisa det här och hävdar att journalisten dödades av en oseriös operation. Ja, kan man ju säga. Mm. Ja, ja. Det är ju som det är alltså nu. Och det måste köra så här alltså. Mm. Prinsen fungerade som Saudiarabiens ambassadör i Washington när Khashoggi, även han bosatt ut som mördes 2018 alltså. Ja, enligt offentliga rapporter träffades prins Khalid och en rad högre amerikanska regeringstjänstemän, vilka till synes undergrävde administrationens uttalande från februari 2021, som indikerade att man försöker omkalibrera förhållandet mellan USA och Saudi genom att engagera en era offentliga motsvarigheter, stod det i brevet. Så här, vi försöker förstå logiken för prins Khalids flera besök och huruvida utrikesdepartementet granskar anklagelserna om hans påstådda roll i att rikta in sig på saudiska dissidenter i överensstämmelse med administrationens Khashoggi-visumförbud, står det. Ja, vad ska vi säga om det här egentligen? Man har ju inte hittat liket helt enkelt. Det är ju klart förklenande omständigheter i sammanhanget. Mm. Ja. Och jag vet inte, inget skriftligt avtal i alla fall, men Andersson är trygg i det här nu, och det är ju härligt att höra. Det är skönt när Maggan är trygg, tycker jag. Det är bra alltså. Mm. Och jag tror att vi börjar komma runt det här va, faktiskt. Det är väl nästan så. Ja, ska vi säga. Ja, det vi får väl tagga ner lite där och många väntar för brinnande livet, höll jag på att säga. Och vi kommer att få hålla på med det här i en bra stund till alltså. Men som sagt, det kommer gå mycket snabbare efterhand alltså, som vi blir fler och de är beredda att ta allt längre kliv i den nya utvecklingsriktningen. Det är det handlar om. Och med det så har väl vi kommit i mål med det här, tycker jag. Och ni ska som vanligt ha det största av tack. Det här är fantastiskt att få göra tillsammans, måste jag säga. Det blir någonting som vi kommer att kunna leva på
som inne hela livet. Och vi kommer hitta nya facetter, nya aspekter, nya perspektiv. Se nya saker, berikas av eftertanken kring vad det var vi upplevde i det här utvecklingsförloppet. Ni är fantastiska. Och med det, kära vänner, så vill jag önska er en alldeles fantastisk helg. Och vi får väl se om inte tar lite småmys, om det så andan faller på ordentligt eller det händer någonting så här konstigt. Men det ligger ju liksom lite i farans riktning nu när det drar ihop sig så här, att det kan inte bara stå så här i uppdraget hur länge som helst heller. Så är det också. Och som sagt, en sak som Donald Trump lovade, som jag tror vi ska ta fasta på. Han lovade att införa överraskningsmomentet i militära doktriner igen. Så. Med det, kära vänner, en trevlig helg, så hörs vi senast på måndag.